Japp, välkomna! Det här programmet går fortfarande under arbetsnamnet Studio Virtanen. Ikväll är den eminenta Varsava-pakts-fetischistorkestern BVO här. Rulla vignetten! Välkomna alltså. Dessutom sitter Tova Magnusson Norling i kulisserna. Hon har regisserat gynekologen i Askim som går på SVT. Men först, BVO, här för att sjunga. BVO står som alla vet för Bertil, Wolfgang und Olga. Stämmer det? Ja, vi brukar skoja. Vi brukar säga att det är Bard, Vipchenko och Olinsky. Olinsky, ja precis. Det är gammalt själv. Då sa ju du era namn. Alexander Bard, Marina Shipchenko och Martin Rolinski. Mm. Och jag läser i Blaskan idag att ni ska göra Mello igen. Grattis. Ja. Tack. Ja, tack. Samtidigt... Är det där? Stod du Divernas kamp? Exakt. De har missat Marina. De missar Marina. Hur kan de missa Marina, största divan av alla? De här är ju inte riktigt klara än, det är det som grejer med allihopa. Jag tänkte på 90-talet så gjorde Arvingarna tre stycken Melodifestivalen. Och då tänker alla tittare, är ni 00-talets arvingarna då? För ni är ju tre på raken. Ja, det är alltid det vi tänkte, att vi är just 00-talets arvingar. Vi har inte gjort det på raken. Nej. Nej. Det var inte det året, just, ja. Annars blir vi bara man går ihop i varandra så mycket. Här. Men nu för tiden kan man göra Melodifestivalen utan att karriären spårar ut. Men vi som började. Trenden, ja. Tycker jag. Jag tror inte att The Ark hade ställt upp om inte vi hade gjort året innan. Ha. Så enkelt tror jag faktiskt. Ni är då bra på att ta ära av saker. Ja. Jag tror det var Christer Björkmans förtjänst. Sen har det på något sätt vuxit så totalt ur sin proportion. Så att det... Gör man pop så är det tacksamt att göra det. Mm. Om man känner att det är rätt. Och vi hade väl inte några större pretensioner kring det, utan vi råkade bara skicka in en låt vi tyckte var väldigt bra. Vi hade ingen tanke på att den skulle komma med. Jag tror inte på det här, för jag noterar ju att ni har tagit hjälp av Bobby Ljunggren för att få till en etta till sist. Alex, hur träffades ni egentligen? Vi har känt varandra i många, många år. Så varför, hur då? Men varför pratar vi om det här nu? Mm. Det här är ju februari 2008. Det är dagsaktuellt, och idag har det blivit klart. Vi kommer inte stå och sjunga någon slagelåt här idag. Därför, då får folk hålla sig 6 månader till. Jag förstår. Men vill ni att Carola ska vara med så att ni kan banka skiten nu? Ja, jag tror nästan fan med det alltså. Marina har kom de mest... spänt läge. Det var väldigt spänt i sådana fall. Vad tycker Marina om Carola här? Jag är inte fan. Du är ingen fan? Nej. Varför inte? Det var milt sagt. Alltid som... Carola som artist, jag är inte speciellt intresserad av vad det hon står för. Jag tycker inte om den typen av kristendom. Missionerande kristendom är något som jag inte alls är förtjust i. Alexander, vad tycker du om Carola? Nej, jag tycker också hon är grymt överskattad och en fåntratt faktiskt. En fåntratt? En fåntratt, en riktig klassisk fåntratt tycker jag. Kan man inte få vara kristen, herregud? Det är inte det handlar om. Jag tycker att hon är en fånig person. Hon springer omkring och påstår sig vara mot våld och du vet för folk hit och det den. De bryr sig om sig själv. Det vore intressant om hon var ett stort ego som Leila Kård i sådana fall. För då kan man åtminstone se någon form av ärligt det hon gör. Mm. Det hon säger och det hon gör hänger ju inte alls ihop och då kan man inte respektera henne. Ingen respekt till Carola. Ja, så sjunger hon som en barnunge med. Är man 40 år och har en, försöker sjunga som en 12-åring, tycker man är patetisk. Oh, jag tycker det är lite sexigt. Jaha, ja, det är du. Mycket om dig. Martin, håller du med kollegorna här? Ja, alltså jag känner ganska ointresserad av henne. Hon berör inte mig och hennes musik gör väl inte det, så att jag har väl inte henne kring min radar. Carola, du måste vara med nu, för man märker att det här kommer bli en riktig blodbad. Det känns som en sån här blodbad. Det känns som att du försöker bygga en sån här wrestlingmatch, att vi står här liksom i kulisserna och håller på ganska bra. Hetsa. Ja, men det är klart det lyckas med Alexander. Ja. Okej, släpper Mello för nu, men lycka till. Tack. Såklart. Varsava-pakts romantiska sa jag. Mm. Alex, du älskar väl i alla fall öst? Jag älskar öst, jag har alltid gjort det. Och det är öst, så att då blir det ju Warszawa. Ja. Är det för den dekadente, underutvecklade är den där? Eller är det att du kan liksom böga med små gosssoldater? Eller är det liksom för att Kiev är epicentrum för tjackhandeln till hela Europa? Eller vad är det? Just nu tycker jag det roligaste med Östeuropa är att de ligger före på nästan varenda område. Och jag kommer på att anledningen till det är att alla mediamänniskor i Östeuropa är 25 år och i Sverige och Västeuropa så är de ofta 55. Och det gör att de tänker ungt och de tänker nytt. Och så här. Musikbranschen är oerhört mycket mer modern idag än vad det är i Sverige. Det här låter ju bakvänt. Ett exempel på... Ja, men det är bakvänt idag. Det som har hänt de sista 10 åren är att Östeuropa har hamnat i framkant och blivit ungefär som i Asien. De är fascinerade av framtiden och tror på framtiden och folk vill fram och de vill göra grejer. De jobbar hårt och de är entusiastiska.